Hey, what a speed. Buddy. Mr. Proudhead over there. Hey, Mr. Here they come, the swans. Wonderful. It's three of them. Okay, I've only seen two last weeks. And here they are. A little bit closer. Here they go, three swans. One single snapper duck. Santan, vad fin den rosa. Men får du tag i den då? Det må ju stå där. Ja, sant. Ja, det var inte lätt det då. Han bara står lite. Kan du prova att ta tillbaka? Ja, hvis du får det till så kan du det, vet du. Han är ju... Det du kan... Nej, du må vara försiktig. Kanske du ska kasta en stein på utsiden och så skvulpar han in.